Hej! Idag öppnar vi lucka 22. Lilljul i Villa Villekulla. Vad hände där? Tada! Då var vi hemma hos Pippi i Villa Villekulla. Och här har vi Pippi. Och vi har lilla gubben som står här. Och här är en fin snögubbe som Pippi har gjort. Och här uppe har vi en liten snögubbe på en kälke. Men här står ju en julgran alldeles ensam. Och den har inga julgranskulor. Så Pippi har bjudit hit sina kompisar idag. Som ska hänga upp lite julgranskulor här. Då ska vi se om vi har någon på ingång. Här är Tommy. Hej Tommy. Jag hoppas du mår bra idag. Har du någon kula med dig? Ska vi se. Här. Åh, nej men. Jag hör någonting. Vänta, lyssna. Nätterna blir långa och kölden sätter in. Ta mamma mus och samlar hela barnaskaran sin. Hon visar sen på fällan. Akta er för den. Så får vi allesammans fira jul igen. Jag tycker mig höra en låt som spelas. Kan du höra vilken låt det är? Så får du jättegärna kommentera det här nere. Och din julgranskula Tommy, den är ju rosa. Och så är det silverglitter på som någon har målat så fint. Ska vi hänga upp den i granen? Vi gör det direkt här. Och så ser jag här, du har med dig en julklapp till Pippi också som tack för att du får komma idag. Vi lägger den under granen. Så där. Och här har vi Annika. Och Annika med sig en fin röd julgranskula som är som ett hjärta. Och om vi lyssnar. Kan du höra vilken jullåt det är som spelas? Jag tror jag vet vilken det är. Och om du vet, då får du gärna kommentera det här nere. Ska vi se om du har rätt. Vi hänger upp den här fina julgranskulan här. Och Annika också med sig ett litet paket till Pippi som vi lägger under granen. Då ställer vi dig här med lilla gubben. Och nu hör jag någon här som kommer. Och här har vi Prussiluskan. Hej på dig Prussiluskan. Och du har med dig en liten julgranskula här. Och ska vi lyssna? Vad var det för låt som spelades? Kommentera här nere om du vet vilken låt det är. Nu hänger vi upp den fina julgranskulan här i julgranen. Och så har du också tagit med en julklapp till Pippi, Prussiluskan, och den lägger vi här under. Kan vi ställa dig här bredvid Annika, sådär. Och här kommer Pippis pappa, Efraim, okej. Okay. Och Efraim har med sig en liten tomtenisse som sjunger. Om du hör vad det är för låt så får du gärna kommentera här nere och gissa vad det är för låt. Vi hänger upp den fina lilla tomtenissen i julgranen. Och Efraim, du har också med dig en liten julklapp till Pippi. Den lägger vi här. Så där kan du få stå här bredvid fru Prusselius. Så där, nu kommer Kling. Hej på dig Kling. Är du lite trött? Det ser ut som du gäspar. Händer ingenting här i stan? Du har med dig en liten rosa fin julgranskula. Och den spelar också en låt. Vi lyssnar. Förlåt.
Kommentera här nere om du kommer på. Jag tror jag vet också vilken låt det var. Vi hänger upp kulan här, den rosa fina kulan. Och de här presenterna som kommer här, julklapparna som Kling också har med sen, de kommer vi öppna sen. Så häng kvar så får vi se vad det är i julklapparna. Vi ställer dig här. Och här kommer Klang. Och du ser lite mer arg ut. Och näven har du rätt upp. Kanske har du sett några tjuvar här. Jag vet inte. Du har i alla fall med dig en fin silverkula med glitter. Som också spelar en låt. Och vi lyssnar. Jag såg mamma kissa tomten. Jag tänk om våran pappa kommit då. Kommer du på vad det är för låt som spelas? Kommentera här nere så hänger jag upp den här kulan. Lite högre upp i granen. Och så ställer vi dig här. Det är vi Kling. Sådär. Vilka kommer här? Dunde Karlsson och Blom! Nu Kling och Klang, nu får ni hålla ögonen öppna. Och Kling, du får inte gäspa. Och här har vi två kulor. Ni har med er två fina julgranskulor. Ska vi se om jag kan... Här! En rosa och en i silver. Och tillsammans spelar de lite musik. Rudolf med röda mulen hette en helt vanlig ren som blivit kall om mulen. Där kom dess röda sken. Rudolf fick alltid höra sen har sitt dimljus på. Vad var det för låt? Får du fundera på. Så kan du skriva där nere i kommentarsfältet. Och jag hänger upp de här fina kulorna. Nu börjar det bli riktigt fint på den här julgranen. Ska vi se här. På sidan här lite här uppe. Ska vi se. Nej, vi tar. Där hänger vi den. Åh, så fint. Vi kan ställa er här uppe kanske. Inget bus nu. Okej. Okay. Vad snälla ni är, har ni också med två julklappar? Åh, spännande! Vad fin granen är! Och under här ligger en massa julklappar och jag kan inte hålla mig. Jag öppnar de här nu åt dig Pippi så får vi se vad dina vänner har tagit med sig. Ska vi se, oj! Nämen. Vad är det här? Massa med bokstäver. A, B, C, D. Olika bokstäver. Vad roligt! Kan man leka med alfabetet? Vilken bra julklapp. Okej. Nu tar vi nästa paket här. Vad kan det vara i det här paketet? Så spännande med julklappar. Åh, så fina små julklappar. Nej men, vad är det jag hör? Pippi, du har fått en liten groda. Titta här. Och den låter också. Vad fin, och den har glitter på sig. Jag ställer den här bredvid dig, Pippi. Så. Okej, då tar vi nästa julklapp. Se. Öppna upp här. Jaha. Oj. Titta här. Har du fått tre små fina hårspännen. Med stjärnor på och sen den här prickar. Titta vad fina. Kan du ha när du sätter upp dina fina flätor. Okej. Då tar vi det här paketet. Den här julklappen. Så spännande. Det här är det bästa som finns. Wow! Massor med olika smiley-gubbar.
snälla emojis. Här har vi en gladen. Och här har vi en som sover. Och här är en som är jätteglad och skrattar. Vad roligt! De här kan man leka med. Det härliga julklappar. Lägger vi dem där på bordet. Och här har jag en liten julklapp till. Det är bara mina händer är så stora för de här små julklapparna. Men jag måste hjälpa till att öppna. Åh, titta! Det är en sån här brosch som man kan sätta på sin tröja eller jacka med lite knasiga ögon. Hur rör på ögonen. Jättefin! Och Pippi blir jätteglad för sina julklappar. Här kommer ett till här då. Kan det här vara? En bok! Men titta! Det är bockarna Bruse! Det var läskigt! Här har vi trollet som bor under bron! Det här är en av mina favoriter! Lilla bocken Bruse! Stampa över Trollebro. Titta vilken fin bok. Den kan du läsa om kvällarna, Pippi. Okej, nu har vi 3 paket kvar. Vi öppnar. Kan det här vara spännande? Ja, men, vad är det här för läskigt? Det var slimy. Wow! En grön dinosaurie! En slime-dinosaurie! Så mjuk och härlig den är! Man kan klämma på den så här och dra i den. Vilken rolig julklapp! Okej, nu har vi näst sista paketet. Vad kan det här vara då? Nej men vad knasigt! Det är konfetti! Det här måste vara Efraim, din pappa som kommer. Vad härligt, massa konfetti. Ska vi se vad det är i det sista paketet har vi här och vi öppnar. Det är så litet. Nej! Det här måste vara Prusiluskan som skojar. Eller kan det vara Tommy eller Annika? Kommer du ihåg Pippi när du gjorde den här spiksoppan? När Prusiluskan var barnvakt och Tommy och Annika. Det här är en skruv. Jag tror att det är någon som vill att du ska göra en fortsättning. Fast du ska göra en skruvsoppa istället. Vad knasigt. Okej. Nu har vi klätt den fina granen med hjälp av alla kompisar som kom idag till Pippi. Och Pippi har fått lite julklappar. Och nu kommer Pippi gå in i huset med sina vänner och fika lite. Och från Lek och lärtuben så säger vi hej då. Glöm inte gilla det här klippet. Kommentera här nere. Om ni tittar på avsnitt 16 i våran julkalender så har vi nu en tävling där man genom att prenumerera på våran kanal och avisera kan kommentera på klippen och varje kommentar är en lott och den 20 januari så kommer vi dra en vinnare som får välja Pippihuset med figurer eller Bamsehuset med figurer. Men då gäller det att man kommenterar så att man får en lott. Eller kommenterar flera gånger så att man får flera lotter. Och glöm inte heller att vi har musik.
julmusik ute på Spotify, iTunes och Google Play. Så ses vi imorgon. Hej!